Välkomna till Mickes Food Corner. Ja, nu är det dags. Ytterligare ett klipp ska göras. Och jag tänkte att vi kör på med en klassiker. Idag igen. Vad tror ni? Om vi kör en flygande Jakob. För jag menar... Hur svårt kan det vara? Nu kör vi. Ingredienserna som jag kommer använda idag. Man kan använda grillad kyckling om man vill. Om man har köpt grillad kyckling så kan man använda det. Jag har färsk kyckling som jag kommer att steka upp. Jag kommer att ha salt. Svartpeppar. Chilisås. Grädde. Jordnötter. Bananer tänker jag inte använda i den här maträtten. I flygande Jakob ska det ju vara bananer. Men jag gillar inte varma bananer. Så att jag kommer att tala om när man ska ha i dem. Men jag kommer inte ha i det. Bananer kan man äta som det är. Jag tycker inte om de varma. Till det här. Så kommer jag servera ris och hur man kokar ris. Läs på din förpackning så står det utförliga instruktioner hur man gör. Nog om detta. Nu är det dags att börja fräsa till kycklingen och komma igång med matlagningen. Börja med olivolja som jag tänker steka i. Och det gör jag för att det blir gott. Medan du väntar på att plattan ska bli varm så du kan börja försteka din kyckling. Det är att förvärma ugnen. 225 grader. För när vi har fräst den här och fått ihop alltihop så ska vi lägga ner det i en ugnsform och slänga in det i ugnen. Men först så ska vi ju som sagt vara fräsa till kycklingen och krydda upp den lite grann. Vi kan även förbereda oss på att blanda grädde och chilisås. För det ska ju hällas över kycklingen innan det går in i ugnen. Grädde. Det är en 2,5. Dra lite åt sidan så ska vi blanda ihop detta först. Chilisås. En deciliter. Till 2,5 grädde ungefär. Innan vi börjar röra om så tänker jag tippa i kycklingen så vi kan börja fräsa till. Salt. Lite lagom. Svartpeppar. Och då kör jag grovmalen. Behöver heller inga mängder av den. Så det här får fräsa till ordentligt. Då rör vi om alltihop så det blandar sig chilisås och grädde. Vill man, om man har vispgrädde så kan man vispa det fluffigt. Men, nej. Och är man nu osäker på hur det kommer att smaka. Ta en sked och provsmaka då.
Här var jag, provsmakning av grädde och chilisås. Det funkar. Har man ingen chilisås hemma så kan man använda ketchup. Bara till. Men vi väntar på att kycklingen ska bli lagom frisk, så passar vi ju på att öppna nötterna naturligtvis. När vi lägger kycklingen och allting i ugnen sen, så ska vi strö över nötter och så ska vi knapersteka lite bacon som vi ska ringla över, strössla över eller vad man nu säger. Jordnötterna måste man ju naturligtvis göra en smakkontroll på. Det gör man ju, det är ju kockens privilegier att få provsmaka allting. Och nu har jag ju salta jordnötter. Därför tog jag inte så mycket salt på kycklingen. Naturligtvis så kommer jag ju att smaka av om det kommer att behövas mer. Men som jag säger i många av mina klipp, börja lite försiktigt. Man kan alltid lägga till, men man kan aldrig dra ifrån när det gäller kryddning. Så, kycklingen är färdigfräst. Ligger i en ugnsform. Innan jag häller över allting så tänker jag fräsa till baconen också. I samma gryta, samma stekpanna. Bara krympa till sig lite grann så får vi ner den sista med. Och nu ska vi ha de här krispiga som man kan strössa över när allting går in i ugnen. Kyckling, nu är det dags. Hade jag nu använt banan, vilket jag inte kommer att använda, så hade jag skivat upp den och lagt den över kycklingen vid det här stadiet. Men jag tycker inte om varm frukt på min mat, så jag hoppar över den. Då har vi sås. Och så vrider vi igång med risvattnet också. Men såsen i alla fall. Häller vi över kycklingen. Att allting är täckt. Nu har du ett val. Du kan välja att ta nötterna nu eller vänta tills kycklingen är klar. Jag väljer att lägga in den nu. Bacon, knaperstekt. Krossar vi över. Där kommer jag att lämna en väldigt god smak. Om du vill ha lite lösare så bacon, så stek den lite mindre då. Jordnötterna tar jag också på nu. Lite lagom. Och lagom, det bestämmer du själv vad det är. Ugnen är som sagt förvärmd, 225 grader, in i mitten. Timer,
Jag börjar med 20 minuter. Så får vi se om det är färdigt eller om det behöver mer tid. Under tiden så är det som sagt var dags att dra igång riset, koka upp den. Har du någon timing? Nu är det dags att lägga upp och servera. Som ni såg innan så är maten klar. Och nu ligger det även på en tallrik. Och då vet jag, som vanligt så är ni jättenyfikna. Hur blev det här? Jo, det kan jag tala om. Så här blev det. Här har vi då ris med flygande Jakob. Enkelt. Går fort att göra. Bara in i ugnen. Färdigt. Men nu är jag väldigt nyfiken för att ta reda på hur det här smakar. Det här var alldeles lagom. Med allt. Och framförallt, jättegott. Men som sagt var... Jag har inte använt banan, för jag tycker inte om frukt i maten. Så enkelt är det med det. Vill du ha banan, så ska du använda banan. Det är helt upp till dig, det är du som väljer. Men som sagt var... Jag gör det här alldeles för sällan. Hur gör du? Men eftersom jag sitter här och provsmakar, då måste det innebära att nu är jag klar i köket för idag. Och då är det din tur. Så nu tycker jag att du ställer dig i köket och så lagar du en riktigt, riktigt god matbit. Och så överraskar du familjen. Jag menar... hur svårt kan det vara? Sådär, där har ni dagens klipp. Flygande Jakob, och när man äter god mat så ska man ju ha gott kaffe. Flygande Jakob, en rätt som man gör, eller jag gör, alldeles för sällan. Och jag skippade bananerna för att jag tycker inte om varm frukt i min mat. Banan kan jag äta som den är. I alla fall, enkel rätt, gå fort att göra. Har du en grillad kyckling så kan du plocka köttet från den. Du kan ta en kycklingfilé, strimla ner, steka, använda det. Chilisås, vill du ha lite extra krydda, färsk chili om du skär ner den. Har du inte färsk chili, använd chiliflakes. Alltså det är inget avancerat överhuvudtaget. Nu valde jag ju ris till. Du kan äta det ihop med en sallad till exempel. Det är som sagt, det är du som väljer. Och ja, det var väl i alla fall vad jag hade kommit med idag. Gott var det. Det tog slut bara. För det är ju försvinnande gott. Som vanligt så vet ni hur ni ska göra. Om ni, ja, mina uttal, jag vet. Några av er har hängt upp sig på det. Men om ni inte prenumererar än, så får ni hemskt gärna göra det. Om ni highlightar den där klockan så får ni en notifikation när det kommer ett nytt klipp. Jag finns på Facebook, jag finns på Instagram. In och sök Mickes Food Corner. Länkar finns i bio. Det finns även länk där om ni vill ha en t-shirt kanske. Shoppingväska i tyg. Ja, gå in och kika. Länkar i bio som sagt var. Men som sagt var, det var väl vad jag hade kommit med idag. Så tills vi ses nästa gång. Hur svårt kan det vara? Nu kör vi.